name is Sam. Here we are, Ken. Name is Sam, Sam, Sam. Here we are, Ken, Ken, Ken. Name. Du har lovat att vinka till Helene. Ja, det har jag lovat. Hej Helene. Hej, vem är Helene? Jag måste också vinka till Oscar och Victor och Louise och till Jennifer och till Stefan och till Kristoffer. Ja, allihopa spelar. Har ni gjort det? Ja. Ja. Så sällan vi får göra det. Ska vi be att du kommer och sätter det här? Ska vi, är det vår avslutningsgäst som är en kär bekant? Detta, mina damer, sitt kvar, Claes, det kommer en stol där. Varsågod och sätt dig. Detta är... Hej Lasse. Hej, hej. Marie Fredriksson. Hej. När var du var med hos oss? Det var i oktober. Oktober. Och sen gick du i repris. Ja. Vem är du? Ska vi ta och repetera det? Gammal skåpmat. Är du gammal skåpmat? Nej. Nej, jag är Maria. Jag råkade ut för en olycka för 3,5 år sedan. Vad var det som hände? Jag blev påkörd av ett lastbilsläp som lossade när jag var ute och cyklade. Så jag ramlade i backen och bröt nacken. Blev totalförlamad. Och hur gammal var du när detta inträffade? Det var dagen efter min 18-årsdag. Mm. Hur kom det att förändra ditt liv? Oj, enormt. Och inte bara negativt? Nej, väldigt positivt också. Framförallt positivt skulle jag säga. Mm. För att man får ju helt, en helt annan syn på livet. Helt andra värderingar. Och så är det väldigt roligt också. Mm. Och det var så, om inte ni har sett det här, Sture vet jag, så var väl med rent av. Att ja. Marie, du skriver gärna dikter. Du kom till oss och läste en dikt och pratade om, med din hela ljusa framtidstro, om allt möjligt, men dikten kom att fastna hos många människor. Och vi fick hundratals brev som, om folk som ville ha kopior på den här dikten. Det var roligt. Mm. Ja. Och då tänkte jag be dig helt enkelt att avsluta den här programserien genom att läsa den en gång till. Vad var den hette? Att vara stark. Varsågod, Marie Fredriksson. Tack. Jag skulle tillägna den här alla som inte känner sig starka. Att vara stark är inte att aldrig falla, att alltid veta, att alltid kunna. Att vara stark är inte att alltid orka skratta, att hoppa högst eller vilja mest. Att vara stark är inte att lyfta tyngst, att komma längst eller att alltid lyckas. Att vara stark är att se livet som det är. Att acceptera dess kraft och ta del av den. Att falla till botten, slå sig hårt och alltid komma igen. Att vara stark är att våga hoppas när ens tro är som svagast. Att vara stark är att se ett ljus i mörkret och alltid kämpa för att nå dit. Tack Marie. Och tack allihopa. Tack Sture Allén. Tack Barbro. Lasse. Marie. Claes. Orkestern. Alla ni där hemma. Förlåt alla brev vi inte har svarat på. Men vi är tvungna att göra program också. Vi kan inte. Det har kommit så mycket brev och vi är ledsna för att vi inte har kunnat svara på alla. Var inte för ledsna på oss. God morgon är slut för den här säsongen. Hej då!